Nej, jag menar jag har fått en väldigt bra start för gåningen här. Vi leder tabellen i Holland och det känns jättebra för egen del också. Så jag menar, jag kommer hit med ett stort självförtroende och känner att jag har bra form. Och ett Maradona-mål i CV:t också? Ja, det känns jätteskönt. Jag menar, det är inte var då jag gör ett sånt mål och försvara överhuvudtaget. Så, nej, det var, ja, det var jätteskönt och jättestor självförtroende stiger såklart. Men det viktigaste var att vi vann matchen och att vi fortfarande är kvar i toppen i ligan. Hur tänkte du när du gav dig ut på den färden där? Nej, det var som sagt i början när jag kom, kände att jag fick yta dribbla in på. Då tog jag det steg, sen försökte jag hitta våra forward Marcus Berg och Garcia som spelade den matchen. Men det kändes som att det var någon alternativ att spela, så jag fick mer yta dribbla in. Jag bara fortsatte och sen i slutet kände jag att jag kom ganska ensamma målvakten. Då fick jag en hyfsad träff och ja, det var ganska skönt. Men man förstod inte riktigt det, att det var så bra som det var när man såg det efterhand. En av de snyggaste målen i karriären kanske? Ja, det är säkert det snyggaste. Jag tror inte jag kommer göra ett sånt mål igen. Så det, nej, men det är kul att få gjort sånt mål. Hur bra är ni i Groningen i år? Om man ser till ni leder ligan och spelar stabilt. Hängt av Ajax och PSV och Feyenoord som annars brukar vara de som hänger i toppen liksom. Nej, men det känns väldigt bra. Jag menar, den starten de har haft nu har de aldrig haft för, har de sagt. Och vi känns väldigt stabila som du säger. Och vi har väldigt målfarliga spelare också. Vi spelar väldigt offensiv fotboll och väldigt rolig fotboll som passar oss väldigt bra. Och vi känns starka nu här, men det är bara 4-5 matcher att spela. Så jag menar, det gäller att fortsätta bibehålla detta här nu. Så det är så pass tidigt. Men jag tror vi är ett starkt lag som kommer att konkurrera i toppen. Ni presterar ju bra, alla svenskarna, och Petter har också kommit in bra nu med 2 mål. Vad är det i holländsk fotboll som gör att som passar svenskar så bra? Nej, men nu med Petter som du nämner, man är en väldigt offensiv spelare med de kvaliteterna som passar Holland, för det är en väldigt offensiv fotboll. Han får mycket tid för att spela offensiv fotboll, behöver inte försvara kanske lika mycket som man gör här i Sverige. Så det är så pass passar det väldigt bra för han och Marcus också. Och jag får Fredrik och mig som är ganska spelande i mittback och vänsterback och vill vara offensiva, och vi passar in i det bra, känns det som. Hur tänker du kring skadeläget i landslaget nu? Ja, nu som du sa, Larsson fick ju tyvärr som du sa en bristning i baksidan. Det är klart det är inte positivt när vi får fler skador i landslaget. Men vi får hoppas att de spelare som kommer in och tar chansen och verkligen visar att vi har en stark trupp. Vad tror du om din egen chanser att få spela nu när Mellberg tvingades lämna återbud också? Det är svårt att säga, men jag kommer hit som jag sa med ett stort självförtroende och känner att jag har en bra form och känner förbundskapten att jag är redo, så tror jag så själv att jag är det. Men det är svårt att säga, vi har väldigt bra mittbackar här nu, både Peter och Olof, och Max har gjort jättebra när de har spelat, så jag menar, det är tuff konkurrens. Hur ser du på Holland, eller på Portugal? Nej, det är ett väldigt offensivt lag med individuellt kvicka, skickliga spelare. Ronaldo har visat för att han är ganska bra. Så jag menar, det gäller att vi koncentrerar det defensivt och väldigt kompakta. Och när vi väl vinner boll så är de sårbara ofta på kanterna, för de är så offensiva spelare. Så det gäller att vi kan hota dem där. Och vi har väldigt skickliga offensiva spelare vi också, som jag hoppas kan hota deras kanske lite sämre försvar. Ronaldo har inte gjort ett sånt mål som du gjorde i alla fall. Han har gjort några fler i alla fall. Kanske inte lika från långt avstånd. Nej, men det är en väldigt bra spelare och det gör att vi ser ut med han.